Vi har start om 5 minuter, 5 minuter till start. Tratas como una princesa y me das lo que pido. Tú tienes el bate y la fuerza que yo necesito. Cuando estamos solos, te juro, no me falta nada. Te pongo un 13 de 10 cuando estamos en la cama. Nunca había sentido. RV5:s femte avdelning och V3:s tredje avdelning. Fullt fält bakom startbilen, 15 ekipage med 100 meter kvar till start. De är iväg. Galopp för 2 Jolly Thomas, öppnar snabbt, gör 3 African Coast. Där bakom 4 Line Select, längre ut i banan 8 Landers Giant VF. Där bakom även ett Rally France utvändige 10 Hot Shot, 3 African Coast har tagit hand om ledningen. I ryggen 4 Line Select, 3 Dinner, 1 Rally France. I andra spår 8 Landers Giant VF, 10 Hot Shot. En bit ner i tredje 7 Eddie Sinas. Ledande 3 African Coast upp till de första 500 km tiden 15,5. 5 Serenity Face med som 3 i andra spår. Sedan fjärde inner 13 Gurra Knight. Fjärde ytter 2 Jolly Thomas. Med där på innen 14 Isn't It Ironic, 12 Spruce Fields Go On. 6 Unique Olivia med som 5 i andra spår när vi nu kommer upp till varvning Västholm. Jörgen tillsammans med 3 African Coast. 1000 meter kilometer tiden 17,5. Bakom Unique Olivia 9 Kaggens Kitty. Längst bak 15 Splendido Pellini. 11 Betty Trust avslutar tillställningen som har 900 meter till mål. Det gör 7 Eddie Silas. Galopp nu för 1 Rally France. 3 African Coast, ryggen 4 Line Select, utvändigt 8 Landers, Giant VF. Diskvalificerad nummer 1 Rally France, Jorma Kontio. 3 African Coast med 8 Landers Giant VF på utsidan. Paret bakom 4 Line Select, 10 Hot Shot. 10 Hot Shot via tredje. En bit ner 5 Serenity Face, utvändiga Jolly Thomas. De är inne i svängen. 3 African Coast har drygat ut aningen till 8 Landers Giant VF. Utan luckan 4 Line Select, en bit ut i banan. Diskvalificerad nummer 14, Isn't It Ironic, Katrin Frick. 10 Hot Shot, Serenity Face provar en bit ute banan invändigt här vid upploppets början. 3 African Coast. 3 African Coast med en liten lucka till de övriga hundringen kvar till mål. Västholm avslutar dagens tävlingar tillsammans med 3 African Coast. Fjolåret och tjänade en hel del pengar. Det här är inte så tokig häst väl, Jörgen? Nej, men han var dålig årsdebut. Då fick han okej på valla, men nu var han riktigt fin idag, så vi hoppas att det vänder nu. Är han precis som du vill ha honom just nu? Ja, det är han. Så nu ska vi prova mot lite tuffare motstånd för att se om han räcker där. Eller ledningen, inga problem? Nej, det kändes skönt hela vägen. Bra. Grattis! Tack!
Segerdefilering får vi av African Coast och Jörgen Westholm. African Coast.